Flera människor har dött och minst 270 byggnader har brunnit ner i de stora skogsbränderna i delstaten Hawaii. Värst drabbat är Maui, där huvudorten på ön till stor del har förvandlats till aska. Oh my gosh, look at the harbor. Well, we expected to see some structures burned and so forth and some damage, but we were not prepared for what we saw. What we saw looked like an area that had been bombed and burned by in a war zone. Tusentals människor har fått evakueras och kustbevakningen säger att de hittills har räddat 14 personer som tvingats fly ut i vattnet för att undkomma elden. Vad som ligger bakom skogsbränderna har inte fastställts än, men enligt Hawaiis försvarsdepartement kan det vara en kombination av torrväxtlighet och starka vindar.